Inför krocket. Vad gör du, Rickard? Bra! Vi är på baka chokladbollar här. Jag som är chokladbollsansvarig för idag. Har du tagit hjälp av en prao? Jona. Just det. Jona och korven. Rickard försöker kvalificera och lära sig sy. Och jag flappar lite. Tjena Lukas! Tjena! Du har dina shorts med mig. De är färdiga. De är korta. Nu har du kort. Vi har hämtat gräs till monten. Visa och filma. Ja, just det. Filma. Jag vill se sponsrade. Av gräs. Av gräs. Vi ska ha gräs på monten och gräs på biltaket. Yes! Och där har vi gräset. Sex rullar. Nu ska vi äta. Jag hänger med Dan och Albin på kuddarna. Vi hörs!